Jag hör ju att det råder ganska stor enighet om att vi ska ha hårda straff i Sverige och att vi ska skärpa straffen och också att vi ska bygga ut polisen. Problemet är ju att jag menar, både Kristersson och Jimmie Åkesson, de pratar bara om halva problemet och har därför bara halva lösningen. Vi ska ha hårda straff, vi ska ha många poliser. Men det vi ser nu det är att när gängkriminella sitter bakom lås och bom, då kommer ju nya generationer in och rekryteras in i kriminaliteten. Och här måste vi satsa mer på åtgärder för att stoppa den nyrekryteringen. Men frågan gäller ungdomsrabatten. Nödvändigt.